Statsminister Ulf Kristersson kommenterade på tisdagskvällen de felaktiga uppgifterna i ryska medier om att han öppnat för att placera kärnvapen i Sverige i fredstid. I ett inlägg på Facebook understryker Kristersson att han under Folk och Försvar i Sälen sa det rakt motsatta. Han uppmanar alla att vara fortsatt vaksamma mot rysk desinformation. Den syftar till att skapa splittring och osäkerhet, både inom Sverige och mellan Sverige och våra allierade, skriver Kristersson. Han skriver också att Sverige arbetar ihop med andra länder för att uppmärksamma och avslöja desinformationen. Hjälp oss gärna i det jobbet, genom att vara vaksam och inte sprida deras lögner, skriver Kristersson. De felaktiga uppgifterna återgavs i flera ryska medier på tisdagen, men åtminstone en tidning justerade uppgiften och hävdade att det berodde på ett översättningsfel.